Tjej och Kim, där var jag och Kim. Välkommen till min kanal. Idag är det lördagen den 29 och idag fyller faktiskt min dotter 18 år. Grattis Emilia, nu är du vuxen. Denna dagen har du väntat på. Vi är på väg till Tubecom i Helsingborg där vi ska träffa lite YouTubers. Sen ska vi hämta Swedak på vägen. Han är inbjuden bland dessa YouTubers. Så det ska bli en rolig dag. Här kommer Janka nu. Fy fan, han har kavaj och grejer på sig. Ja. Här har vi lämnat Swedak på den platsen han skulle bli upphämtad. Och vi ska gå lite Pokémon-runda nu. Så vi filmar lite smådelar och sånt. Kolla vad kul, man ser rätt ner här nu. Det är nere till Torsdagen. Nu är vi inne på knutpunkten och här finns det lite monster här också. Då får vi ha lite fejka. Det blåser riktigt mycket idag så vi behöver lite kaffe eller varm och boj och en god kaga. Vi är inne på kafferenet inne i Helsingborg. Så Kasper, var det gott? Svinggott. Ja. Amanda, det är gott? Rebecka, fint. Så där har vi fått in en god choklad och en kaka som vi ska avlägga. Vi är på hemmaplan! Äntligen! Då väntar vi på alla YouTubers som ska komma ut och ställa sig här på scenen. Swedak, Swedak! Hoppas du får svart, så du kan smaka skunk. Mönstrad grön. Mönstrad grön? Vilken är det? Vilken är mönstrad grön? Du står alltså mellan ett saftigt päron och en kråka. Ni vet alla hur en kråka smakar. Men det vet du. Päron. Och det var inte en kråka heller. Vad är det då? En gammal päron. Det är det mest roligt när jag spelade in, kan jag nästan säga. Det var väl första Alan Wake-spelet. Det var lite skräck, lite action. Skiten, eller Alan Wake, det är typ lite skräckspel, men ändå lite action. Skum historia som tusan. Nej, det handlar om en förfärslare som inte riktigt vet om
om han lever av sin bok eller om han drömmer eller om det är verklighet eller vad det är. Det är skumspel, jag gillar skummanspel när man delar lite på andra. Vi får inte ihåg min engelska spelare. Spoiler du helt. Huckla Amanda, kom igen! Kom igen Amanda! Jinxan har hittat tacken, och Sverige kan filma honom.